Otto Lundqvist heter jag och jag har alltså varit inblandad i det här projektet som vi brukar benämna BIM i produktion, för det är lite grann det handlar om och det som vi har för avsikt att lära ut. Och jag kommer att strax hoppa in i det projektet vi har, men det vi ser just nu det är faktiskt ett skarpt projekt till en kund på vårt företag där jag jobbar, AEC. Och det här är för att visa lite grann att den programvara, den plattformen som vi har lagt upp det här kursprojektet på, det ligger på något som heter Dalux, och det här är då ett skarpt projekt. Så det vi ser här är en fastighetsförvaltare som har inte mindre än ungefär 130 fastigheter i Stockholm, ett tiotal i Göteborg och Malmö. Och de här, om jag zoomar in lite grann, fördelas lite grann på Stockholm och Uppsala. Och om vi tittar lite närmare på Stockholm så ser vi att det finns rätt mycket fastigheter, och de här är då utspridda. Och det man har i de här fastigheterna är då en kombination av 3D-modeller och 2D-handlingar, ritningar och andra handlingar, och det används då i både produktion, projekteringen vid framförallt ombyggnation då av de här fastigheterna, och sedan i förvaltningsledet också. Så nog om det, om jag då tar och hoppar tillbaka till det projektet som är vårt kursprojekt här som har utgått ifrån, så kallar vi det kort och gott för BIM-huset. Och även här kan man då zooma in och tänker oss att det här skulle kunna ligga någonstans i Stockholmsområdet då. Och det här är alltså en vanlig webbläsare nu som jag har öppnat och tittat på i det här, och det är också i webbläsare som allting kommer att ske. Så en av önskemålen när vi startade den här utbildningen var ju att det inte skulle vara krångliga installationer och programvaror som krävde lokala datorer och så vidare, utan det här skulle gå att kunna öppna i antingen en dator med webbläsare. Men när det gäller Dalux kan man faktiskt använda det på mobila enheter också, så det fungerar på telefon och det fungerar på olika typer av surfplattor då. Och om jag då tar och förflyttar mig från kartan in till knappen BIM-huset här uppe, så kommer vi direkt in i en 3D-modell av ett fiktivt hus. Så det här är inte byggt, utan det är ett hus som vi brukar använda i utbildningssyfte, olika utbildningar hos oss på AEC. Och vi har då preparerat det här lite grann för att vara lämpligt för just den här kursen då. Och jag tänkte börja med att hoppa in och titta lite grann på det kursmaterial eller studiematerial som finns. Eftersom det här är en webbläsare som kan läsa lite olika format, så kan den läsa till exempel PDF-er, som i det här fallet. Den kan inte öppna PowerPoint, så jag tänkte visa några slides i början här och gör det då i form av en PDF bara. Så vad är då det här projektet som vi har börjat med? Ja, några stycken tankar hade vi när vi drog igång det, och ursprunget är ju att byggbranschen, som många vet, genomgår en digitalisering där man också tittar väldigt mycket på molntjänster och lägger upp olika typer av tjänster i molnen för att de ska vara lätt tillgängliga, och framförallt att det ska vara aktuell information som ligger när man väl hämtar ner det. En annan viktig tanke och en trend vi känner nu, vi som jobbar med BIM och i byggbranschen och digitaliseringen, det är ju att de här processerna behöver sträcka sig från projekteringen över produktion och vidare in i förvaltning för att det ska kunna generera tillräckligt stora värden så att det ska vara värt att satsa på. Och det här avspeglas lite grann i det här materialet också som jag har gjort. Kursmaterialet beskriver inte bara produktionsfasen och BIM i produktion, utan det tar också lite sikte på projekteringsfasen och även förvaltning. En annan viktig sak var att när vi pratar om BIM och kanske 3D-modeller med information knuten till objekten som det här handlar om, och fördelarna egentligen av att använda 3D-modeller istället för bara 2D-PDF och två pappersritningar, det är ju att vi har möjligheten att stoppa in en hel del information i våra objekt när vi har 3D-modell. Och det är någonting som också har tagit fasta på i det här materialet, att presentera både information och geometri. Och när man pratar just om vilka format och sådär som man kan använda, så finns det en uppsjö av format, framförallt i de projekterande programvarorna som ofta diskuteras. Men vi har valt att hålla det enkelt och följa en standard som kallas för OpenBIM. Och där har vi bland annat IFC-formatet som är, man skulle kunna säga, en 3D-modell, en låst 3D-modell, ungefär som en 3D-PDF. Och sen har vi då kombinerat dem med 2D-PDF-er också, så vanliga ritningar som man kan tänka sig. Och sen har vi hållit oss där, så det är de formaten som vi använder i hela den här kursen.
Och sen har vi också gjort någonting som det är en liten trend att göra nu, att jobba med megapdf-er, det vill säga att man har egentligen en enda jättestor ritning på varje plan. Och det fina med det är att om man på ett bygge har tillgång till en surfplatta till exempel, så kan man ju zooma in på det stället som är intressant. Och det gör ingenting att den här ritningen är jättestor, men fina är att man har med sig hela planet och kan då förflytta sig i en korridor till exempel ganska långt och bara fortsätta surfa vidare på den här surfplattan då, och zooma in det som är intressant. Själva uppdraget då, ja, det är ju som tidigare nämnts yrkesnämnderna med delpartners, och det vi kom fram till att vi skulle plocka fram då, det var ett material som är ett lärarmaterial i form av en pdf. Det är ett elevmaterial som är för eleverna, och det här elevmaterialet är då lite bantat jämfört med lärarmaterialet. Det är bantat framförallt, så har vi inte med någonting om de olika programvarorna som till exempel används i projekteringen, och har heller inte med en massa olika beskrivningar om filformat som är tillgängliga i branschen, utan här fokuserar vi bara på det som är intressant just i kursen. Men lärarmaterialet kan man se lite som ett uppslagsverk, lite överinlärning har jag skrivit här. Så att det finns länkar till hemsidor som kan vara intressanta, så att om man som lärare vill fördjupa sig inom något kapitel här som passar bra in i den kursen man ska hålla, så är tanken att man ska kunna gå in här och då inhämta lite mer information. Så ganska omfattande, men inte så mycket, inte så fördjupande i varje kapitel, men det finns ganska mycket med här. Och förutom de här manualerna då som finns i PDF, så har vi då ett antal IFC-modeller, och det är de man använder då Dalux för att navigera runt i, klicka på saker och få ut information. En annan tanke var också att det, förutom att det skulle då finnas de olika disciplinerna, så skulle det också finnas lite olika typ av byggnation och installationer. Och då har vi i det här fiktiva huset gjort en liten speciallösning kan man väl säga, så vi har två lägenhetsplan högst upp med installationer som är mer anpassade för lägenheter. Därunder har vi två kontorsplan, och sen kommer vi längre ner så har vi ett gym med restaurang, och längst ner så har vi ett garage. Så att det är ett ganska varierat hus, men tittar man på installationssidan så varierar det också. Så det ska liksom finnas någonting för beroende på vad man vill titta på då. Och allt det här knyts ihop då med plattformen Dalux som jag nämnde. Och ska vi passa på att tacka Dalux också, som faktiskt har låst upp lite mer funktionalitet än vad som normalt ingår i den gratisversion eller gratisviewern som finns i Dalux. Vill man sedan i ett längre perspektiv fördjupa sig inom Dalux, så finns det många fler moduler än det som vi hinner gå igenom i den här kursen. Och utöver då materialet så kommer det också finnas möjlighet att utbilda sig som lärare i Dalux. Det kommer hållas ett antal kurser som ni kan anmäla er till. Och det har också skapats en Facebook-sida med, där ni kan liksom egentligen chatta med varandra och ställa frågor, komma med tips på hur det här ska kunna utvecklas vidare. Så det var lite grann den presentationen. Den här ligger upplagd, och det kommer lite mer om det jag kommer prata om. Det finns också i skriven form i den här presentationen längre fram. Tittar vi då i lärarmaterialet lite snabbt och öppnar den, så ser första sidan ut så här. Jag hoppas ni ser hyggligt min text. Det kommer en introduktion då normalt, och sen snabbaste sättet att förklara lite vad som finns i det här materialet, det är nog att helt enkelt titta lite i innehållsförteckningen. Och det börjar då med lite allmän information om hela byggprocessen, som jag sa, den här överinlärningen lite grann. Vi tittar på, som jag nämnde, olika processer, CAD, BIM, VDC-processen beskrivs, så det är inte bara BIM utan lite vidare än så. Titta på en del organisationer som jobbar med BIM i olika skeden så att säga, eller med olika infallsvinklar, och det finns länkar till deras hemsidor och så vidare, så lite tips på det. Vi pratar lite miljö, hållbarhet, standardisering och klassificering. Det är ju två processer och ämnesområden som är väldigt intressant just nu. Tittar vi på standarder så har vi till exempel en ISO-standard som hur man ska arbeta med BIM-modeller, och det är olika skeden då i byggprocessen. Vi har nationella riktlinjer för BIM, vi har lite klassificering i form av COCLAS, BIP-koder och annan typ av benämning eller klassificering. Så det går igenom, och tittar vi vidare sen så är några stycken exempel på plattformar som är vanliga för att liksom projektera och förvalta handlingar. Vi har också
liknande produkter som Dalux lite grann bara för att visa att det finns alternativ också. Men i kursen är det Dalux vi använder. Sen kommer ett kapitel med vanliga programvaror i branschen och lite grann för granskning och för samordning. Och det är här det då blir lite bantat i elevmaterialet att där finns inte alla de här beskrivna. Men om en lärare får en fråga om ett visst program, Medical på Revit, vad är det för någonting du har hört talas om? Ja, då finns ju möjligheten att titta upp och kolla här. Så att ses lite grann som ett uppslagsverk är tanken här. Sen har vi då en avdelning med lite hårdvara, lite olika skeden där man kan använda BIM-modeller och beskrivningar i produktion då givetvis, men också lite kalkyl, lite miljöhållbarhet, lite förvaltning. Avslutar sedan den här materialet med lite så trender och framtidsutsikter. Vi skriver några projekt och länkar till lite intressanta lyckade BIM-projekt där man har knutit ihop projekteringen, produktion framförallt. Och sen den sista delen här är lite facit till övningsuppgifter och det fungerar som så att det ställs en del frågor i elevmaterialet där eleven då får lära sig navigera runt, klicka i modellen och mäta och så vidare. Och sen ställs det en del frågor och för att det inte ska vara alldeles enkelt som man har svaret precis vid frågan så ligger då ett förslag till facit i lärarmaterialet längst ner. Så frågorna ligger då i elevmaterialet, de öppnar elevmaterialet lite snabbt och bara tittar runt i det så ser ni att det påminner ganska mycket. Och som sagt, vissa saker är då borttagna. Och en tanke här är ju att ni som lärare, vi räknar med att det här kommer användas inom kanske ganska varierande kurser. Och om man ser det här som ett litet uppslag till ämnen man kan ta upp så kan ju sen lärarna utgå ifrån det här, anpassa materialet, kanske utöka om det behövs, hitta på egna övningar och liksom forma det här så att det passar den egna utbildningen eller den kursen man har just för stunden. Så se det här lite grann som ett utvecklingsmaterial och inte som ett färdigt kursmaterial där man bara kör igenom hela från perm till perm. Och med det sagt så skulle jag också vilja berätta att vi ser ju väldigt gärna att det kommer in feedback från er lärare sen ni som börjar och titta i det här, prova. Kan vi få tillbaka feedback så kan vi över tid utveckla det här och släppa nyare versioner som då är genomgångna. Och förutom det händer en hel del i branschen, inte minst AI är väldigt på tapeten nu inom alla områden. Så det kanske är sånt som man bör få in i en sån här manual. Så det var de PDF-erna som finns där. Om vi går tillbaka hit och tittar lite på modellen då. Så börjar materialet för eleverna med att egentligen gå igenom hur man kan navigera i den här modellen. Och vi tittar på att man kan, har man en sån här mus med scrollhjul som jag har så kan man zooma in och ut. Man kan också hålla ner vänsterknappen och rotera runt. Patrik? Ja? Du får gärna dela skärm för att jag ser bara dig, vet du. Och inte det du vill visa. Det tror jag är ett lokalt problem dessvärre. Skriv till mig i chatten så hjälper jag dig. Vilken tur. Okay. Så förhoppningsvis så ska de flesta se den här byggnaden nu som är på 4 våningar. Och jag roterar den lite grann. Toppen. Så det vi mer kan göra då, det jag kan berätta lite om gränssnittet in här. Det första man lär sig då är helt enkelt navigera. Och kom ihåg att ni får se det här som en 3D-PDF. Det här är IFC-filer. De olika disciplinerna har varsin och sen ligger de ihoplänkade här. Det innebär att man inte kan gå in och flytta saker här. Man kan inte byta ut objekt mot andra objekt. Så det är inget projekteringsverktyg på så vis att man kan gå in och skapa saker. Och det är en sak, det finns i Dalux ganska mycket funktionalitet för att skapa saker. Till exempel entreprenadformer eller entreprenadskeden. Man kan skapa uppgifter, checklistor, fylla i dem och så vidare. Men vi har ju hela tiden haft i tanken att tack vare att det här är ett projekt som många kommer att gå in i och det är samma projekt man loggar in i av administrativa skäl så kan man inte skapa så mycket själv här för det skulle ganska snart bli kaos i modellen om man kunde skapa. Det skulle innebära att vi skulle behöva moderera den här löpande. Men på längre sikt så ser vi ju en tanke att man kanske ska kunna få rättigheterna att skapa ett eget projekt också. Om man till exempel har tillgång till IFC-filer, kanske på den egna skolan eller någonting sånt. Eller man vill ha ett mindre hus, det kanske är intressantare med en villa på 2 våningar att man lägger in en sån. Så
så kan det eventuellt finnas möjlighet att göra. Men i det här läget så fokuserar vi på att man ska vänja sig vid att navigera runt, använda en 3D-modell, klicka på den. Däremot beskriver vi också både dator som jag sitter i nu och surfplatta och telefon. Så det finns i materialet bilder som visar att den här, så här ser menyerna ut om man går in i en telefon, och då kan det vara lämpligt att göra vissa saker. Och lite snabb genomgång här bara, så finns det då olika moduler. Vi har en översikt som heter Dashboard. Under Field-knappen här så finns det då lite grann förberedda entreprenader, det finns någon checklista och sånt som man kan titta på. Under box, det box är som själva utforskaren där vi var nyss, det är där man hittar sådana saker som PDF-dokumenten som är upplagda. Inställningar här nere, då kommer vi in till inställningar i projektet, och det kommer ju vara rättighetsbegränsat det här, så att lärare kan inte som default göra precis allting i projektet. Ni kommer inte kunna ta bort modeller till exempel. Men det är också en fråga som vi gärna vill ta med er över tid här, hur mycket rättigheter ni behöver och hur mycket ni önskar. Så kanske man kan släppa lite på det i samtal med Dalux. Om man tittar lite mer på den här så finns det lite knappar här uppe. Det finns en knapp som heter rum, och då är det så att alla rummen i den här modellen faktiskt finns med då i Dalux. Vi ser den här listan till höger här, och jag är intresserad av att till exempel bara se alla WC i modellen, så kan jag skriva WC här, och det är de vi ser här då som blir både handikapp-WC och vanliga WC. Det är en ganska ny funktion, och det är också en sak jag kan nämna, att Dalux utvecklas löpande, så öppnar man det här om 2 månader så kan det vara så att någon knapp har nämnts om, alltså benämnts med ny benämning, eller att ha tillkommit någon liten knapp. Och det är någonting man får ta hänsyn till, att det kan se lite annorlunda ut. Så det är inte så att det varje år kommer ut en ny version. 3D-knappen har vi här. Man kan också titta på 2D-ritningar, och då har vi lagt upp då ritningar ifrån i de olika disciplinerna. Så att om jag hoppar in under bygg och konstruktion och till exempel till plan 12 här då, så kommer den att öppna en 2D-ritning över plan 12 som vi ser här. Jag kan zooma genom att snurra på hjul, jag kan panorera genom att hålla in vänsterknappen och liksom titta runt på den här, och det är vektoriserade handlingar här. Det innebär att hur mycket jag än zoomar in så kommer det vara snyggt. Den blir alltså inte fulare för att man zoomar in. Och man kan också gå över i en vy som heter delad vy, och som är ganska praktiskt. Och det här beskrivs ju då i lite övningar, och den är lite trevlig, för vi ser här nere en grön triangel, och det är faktiskt där jag står och där jag tittar just nu. Så att vi ser hur den här tratten riktas mot borden. Så det jag ser här är precis de här borden. Jag kan förflytta mig genom att antingen då med olika tangenter, vanliga spentangenter, till exempel så här, navigera runt i modellen. Nu ser vi den här gröna knappen följer med här. Eller så kan jag helt enkelt zooma ut här om jag vill ta mig till någon speciell punkt. Klicka där istället, titta runt på den platsen. Det här är väldigt intuitivt. De flesta som har spelat någon gång, de tycker att det här är självklart. Man kan också zooma med hjulet om jag vill röra mig på det här sättet. Så den delade vi bra. Man kan sedan byta plan om jag vill titta i en lägenhet istället. Så skulle jag kunna gå upp till något högre plan och gå in och titta kanske på en ritning där uppe istället. Då hoppar den upp. Jag hamnade lite utanför. Men nu är jag inne i lägenheten istället och tittar i köket där. Man kan också, om man vill, om jag ställer mig i ett plan, till exempel plan 12 här, vilket också är väldigt smidigt. Jag står nu i den delade vyn här, så nu har vi ju så att jag ser både och. Kanske går hit bort och tittar. Om jag väljer en 3D-sektion istället, då kommer den att skära av hela huset i den nivån. Den skär på samma plan så att säga varje gång. Men om ni lägger märke till att jag tittar nu, så ser vi 2D-vyn här, trappan. Jag ser dörrslagningarna och så vidare. Så här är ett väldigt fint sätt att jämföra 2D-ritningar och se hur olika symboler ser ut i 2D med 3D-modellen faktiskt. Och en av de sakerna som vi har tyckt är bra med den här typen av utbildningsmaterial är att man, oavsett om man jobbar med bygg, VVS eller el, så har man tillgång till alla olika discipliners modeller, och man kan gå in och tända upp de disciplinerna man vill ha, så att säga, om man vill se de andra. Så om jag scrollar upp lite här ovan under taket, så ser vi både armaturer,
markerar jag en sån så ser vi att det är en lyserschamatur där. Och vi har don, cirkulär tillluftsdon. Och vi har en kabelstege här som ligger ovanför. Så att det finns för alla discipliner. Det kan ju vara bra att man så att säga inte bara ser till den egna disciplinen utan också har möjlighet att titta på övriga. Sen har vi ju då möjligheten att filtrera saker och det går vi igenom med lite övningar då hur man kan använda det här. Vi kan alltså använda det för att både granska naturligtvis. Vi kan använda det till att mäta avstånd. När jag klickar på mätningsknappen här nere så finns det möjlighet att mäta mellan två punkter. Vi kan sätta ut en treaxlig laser som det heter. Bara klicka ut på ett ställe så kan man få se hur den sticker iväg i X, Y och Z-axel. Tre stycken axlar och mäter. Så beroende på vad man då klickar ut den där så får man olika mått på en gång. Kanske bredden och längden på ett rum. Man kan mäta arior. Man kan få reda på vilken position man är i. Men man kan också framförallt klicka på objekt och få ut information om de här. Så tittar jag på den här stolen där till exempel och tittar lite grann så ser vi att det finns lite egenskaper på den här stolen. Vi har för att förenkla lite grann då skapat en IFC med en flik som heter för montörer. Och där har vi lagt in lite klassificering som ska vara lite enklare så man slipper titta på de övriga egenskaperna som följer med själva programmet, i det här fallet Revit och en Revit-modell. Men här kan man då, låt säga att vi kommer någonstans på bygget, vi ska montera någonting. Vi har inte tillräcklig med information på 2D-modellen, det kanske bara står ett littra där. Men som tur var har vi tillgång till en 3D-modell, kan markera den komponenten vi vill arbeta med och förhoppningsvis få fram mer information än vad vi har i PDF-filen. Och här kan man till och med, som vi säger, lägga in en länk så att man kommer till en hemsida som är fördefinierad. Att om jag klickar på den här länken nu så kommer den att öppna en webbläsare och förhoppningsvis kanske har jag tillgång till produktblad och mer artikelnummer och andra koder där. Och i nuläget har vi inte klassificerat precis alla objekt men nu har vi övningar som beskriver hur det här fungerar. Så att beroende på om vi tittar på en vägg istället för en yttervägg här så kan vi se att vi har lite koklas byggnadsverkskod. Vi har byggnadsverkskomplex. Vi har en klasskod för funktionellt system. Vi har ytterväggssystem som det är benämnt och ett littra också på den här ytterväggen. Så del objekt har ju mera den här kod. Och här finns väl också ett värde, jag hörde senast igår när jag satt i ett möte med BIM Alliance att i Norge har man GTIN som kodmärkning för objekt man har krav från Stadsbygg i Norge att man ska GTIN-märka i princip en streckkodsmärkning på byggobjekt och att det är kanske något som kommer komma i Sverige också så att man lär sig läsa olika typer av koder vare sig det är Koklas, BIP eller kanske GTIN eller RSK-nummer eller vad det nu må vara så är det nyttigt att veta att man, det kan man få fram om det bara exporteras ut i IFC-modeller. Så förutom att vi kan snitta, vi kan också snitta på lite andra sätt för att granska. Om vi säger att man kanske tycker att det här är lite stort, man skulle vilja ta ner det lite enklare, då finns det enkla sätt att göra det. Jag kan markera ett objekt och gå in och beskära med en box, ett boxsnitt. Och det den gör då är helt enkelt att den bara tar den lilla komponenten i det här fallet, den där pergolan då. Och sen kan jag snyggt dra mina reglar runt den där och så blir det lite enklare att titta på just den komponenten då, om det är någon undercentral eller vad det skulle kunna vara som är intressant att titta på. Här nere har vi hela tiden beroende på vad vi gör lite olika menyer så vill vi bara ta bort snitt så klickar vi på ta bort snitt och så är vi av med snittet här. Ja, jag kan väl säga också att man kan filtrera mycket. Jag sa att man kunde använda det här för mängdning också och det är ju väldigt bra när vi markerar objekt i den här modellen. Så finns det möjlighet att till exempel här ute filtrera på ett värde. Så man skulle kunna ta fram alla fönster som har en viss kod. Man kan också, så fort vi filtrerar på något sätt så visar sig ett filter uppe i högra hörnet här uppe. Och då kan vi se att 115 stycken av det där fönstret fanns i den här modellen. Det får jag fram jättesnabbt. Och vi ser själva att de blir då liksom
resten blir nedtonat och de här fönstren som tillhör just den här kategorin, de blir då uppmärkta. Så det är ett jättelätt sätt. Och så fort man vill ta bort ett filter så går man bara och stänger av filterna med kryssknappen här uppe. Säg att nu vill jag inte ha något filter på längre. Det finns också lite färdiga filter som är gjort i ordning. Vi kanske är intresserade av att se en armeringsmodell. Kan vi ta 3D-vyn en gång och titta på den. Då har vi armerat lite grann nere i fundamenten och pelarna under byggnaden. Vi kan gå in och titta på kanske B57. Vi kanske vill se både till- och frånluft. Har vi dem så? Vi kanske vill se elmodellen. Där vi då har uttag, armaturer, kanalisation, rör. Det som man klassiskt då hittar i en modell. Och det är samma sak här då, att klickar man på en sån bumlinglampa så kan vi se att det är en viss typ av lampa. Dekorationsbelysningen heter Bumlan och det finns en liten länk också så vi kan ta oss till just den stället där vi hittar den här. Det finns också som ni såg, där kanske man klickar, man kan isolera objekt och dölja hela antingen kategorier. Så just lighting fixtures, det är alla armaturer. Jag kanske vill gömma eller filtrera alla armaturer så finns det möjlighet att göra det också. Och som sagt, mäta går utmärkt att göra. Vi kanske ska titta på en rörmodell också, så har vi tittat på alla. Där har vi den. Har vi inte alla system. Det är klart, i en bästa värld så hade vi fått ihop väldigt mycket installationer av alla olika sorter. Jag skulle gärna tänka mig att man kan ha brand i en sån här, man kan ha sprinkler, man kanske ska ha många olika modeller som visar separat avloppsmodell och separat tappvattenmodell, och man kanske ska ha alla eldisciplinerna indelade i teledata, säkerhet och så vidare. I början när vi började med det här så hade vi en diskussion om att vi skulle få ett färdigt projekt så att alla modellerna skulle vara klara, och det hade förstås sparat en hel del tid. Nu var det svårt att få loss modeller. Och det blev i slutändan den här kursmodellen då som vi använde som ett underlag. Det fina med att ha den här, det är ju att vi ut efter input från er kan fortsätta att bygga ut den här modellen och skapa mer och mer data. Och i takt med att det kommer nya saker också i branschen och dyker upp så finns det möjligheter att bygga på den även där. Och inte minst kanske när Dalux kommer med ny funktionalitet,